Och så letar vi efter en bra bild och jag kan rapportera att ett av mina barnbarn omedelbart fäste sig vid denna bild. Så den valde vi. Därför hon tyckte den var fascinerande. Vad betyder den egentligen? Och det är inte lätt att säga vad den betyder, men man kan få några tankar. Krister som fysiker protesterar mot den tidigt, men man kan få några tankar kring detta. Vad är nu Sverige högst upp? Den lilla kulan. Vad är det globala perspektivet längst ner? Vad är det för balanspunkter som måste avvägas på nivåerna ovanför? Det är inte ointressant. Jag ska inte gå igenom hur jag tolkar. Var och en kan tolka det här själv. Men jag har en tolkning då att det nästa nivå, att på den globala nivån självfallet så har vi klimatet. Men vi har också kärnvapen och andra gemensamma intressen för hela mänskligheten. Som kräver gemensamma tak av hela internationella samfundet. Vi har på nästa nivå skulle jag vilja säga the haves and the have nots. Alltså globaliseringens vinnare och förlorare. Nord, syd, om man så önskar, hur man nu organiserar sig i nord och organiserar sig i syd. Att G7-länderna ställer sig i en grupp medan de länder som är på väg upp mot en starkare ställning organiserar sig i BRICS-formatet och så vidare. Och sen har vi hur dessa olika krafter i det internationella systemet möter varandra i samarbete och konflikt på olika nivåer. Och så kommer vi upp till relationen mellan Europa och USA, den transatlantiska länken. Vi kommer till relationen mellan USA och Ryssland, USA och Kina och så vidare. Allt detta ska vägas av och då undrar man, vad är då Sverige här högst upp? Hur ska vi förhålla oss i den här världen? Och den försiktige generalen kanske säger, sitt still i båten. Annars så riskerar vi att hamna väldigt fel. Gör så lite som möjligt i krissituationer. Och det är vårt svar, och jag tror att det kommer återkomma i slutrapporten för hela CES-projektet. Och det har redan med en fas understrukits av den civila redovisningen. Ja, sitta still i båten, det kan man göra om man redan har byggt upp en förmåga att hantera krisen. Har man inte gjort det, hjälper det inte hur mycket man har sparat i ladorna. Därför att förmågan kommer inte så här, utan man måste byggas upp över tid. Det kan tyckas trivialt, men vi ser det ju upprepas efter kris, efter kris, efter kris nu de senaste fem. Vi har ju tyvärr en rad kriser som har ägt rum i olika dimensioner av samhällslivet under de senaste åren. Som alla visar samma sak, nämligen att vi sitter och tänker med privata företags ögon här. Att vi tänker på hur mycket lagerhållning behöver vi? Ja, inte så mycket. Vi klarar oss nog. Och så vidare. Hur mycket tid behöver vi för att återta vår förmåga? Ja, det går nog bra. Ja, det går kanske bra i en tid av konvergens. Vi har en del begreppsexercis i boken här, en helt kapitel om lite olika. Men vi tycker det är väldigt viktigt att peka på skillnaden mellan konvergensperioden direkt efter det kalla kriget och nu när vi kommer till divergensperioden, när vi inte längre kan göra de här optimistiska framtidskalkylerna. Sven Hedman nämnde det här med värderingarna i internationellt system. Vi kan inte utgå ifrån att det finns en värderingsgemenskap. Vi kan inte ens utgå från att det finns som Björn, om jag får säga det, ledamoten Björn Körlof säger att det finns nu, vi har problem inom den europeiska unionen, vi har problem i USA. Vi har just haft en spektakulär dokumentär om händelserna på Kapitolium den 6 januari som verkligen rekommenderas. Alltså det händer saker i vår egen intresse- och värderingsgemenskap som är mycket oroande. Och då frågar man sig, hur gör vi då, vi svenskar, för att hantera det här? Står vi själva ensamma? Sitter vi i båten och gör ingenting och försöker inte synas? Eller försöker vi göra någonting annat?